Sverige idag möts Vänsterpartiets verkställande utskott för att diskutera valet av ny partiledare efter att Jonas Sjöstedt aviserat sin avgång. Och många menar att det nu är dags för en kvinna att leda partiet. Det är viktigt att det är en person som kan företräda partiet på ett sådant sätt att människor i allmänhet kan förstå vad det är vi står för. Det är väl det viktigaste. En del menar att det måste bli en kvinna nu. Hur ser du på det? Jag tycker det ska vara en kvinna, ja. Det är dags för det.